Jag skulle vilja säga att idag så behöver du internets infrastruktur för alla branscher nästan. Och man pratar väldigt mycket om digitalisering och hur vi ska kunna liksom förbättra framöver. Och ska man stödja den utvecklingen och kunna ta vara på den potential som finns i det, så är ju internetaccessen grundläggande. Jag hoppas att det här ska bidra till att vi är mer överens om vad internettjänster är. Det ska bli lättare för konsumenten eller slutkunden, som även kan vara ett företag, att jämföra tjänster från olika leverantörer, för att vi pratar samma språk och säljer samma produkter. Man ska kunna jämföra äpplen och äpplen. Ja, eftersom jag är tekniker så tycker jag såklart att de tekniska parametrarna är viktiga, men det är väl viktigt att se helheten också, men framförallt att man får en bra teknisk kvalitet och en tydlig definition, så vi snabbt kan få felsökning och liknande processer att fungera, så att det inte blir en diskussion om vad är bra internet egentligen, utan den ska vara tydlig från början. Bra fungerande förbindelse är ju grunden för att kunna göra det mesta på internet och i den här globala världen vi lever i. Har du dåligt internet så kan du inte antagligen ens jobba hemifrån från landsbygden eller så, utan för mig så är det viktigt att man ska kunna jobba även utanför städerna på landsbygden där vi verkar. Sverige ligger väldigt långt efter vad gäller IPv6 om vi jämför mot andra större länder, eller mer IT-länder kan vi säga. Vad gäller IPv6 så var det total konsensus. Alla tyckte att det skulle vara med. Sen hur det sen ska implementeras i projektet och vilka nivåer, det är diskussioner fram. Framförallt att lära känna folk och träffa andra mot vad man har gjort tidigare när man åkte till Stockholm. Då har det varit samma grå skägg i 10 år så att säga, som har varit på alla möten. Nu är det nya människor, nya operatörer. Så man får ju en helt annan inblick i hur den operatören jobbar och vad den tycker. Så det här är ju helt nytt jämfört med allting som man har varit på i Stockholm tidigare. Det tycker jag är jättekul. Ja, det ska bli enklare för både privatpersoner och företag att upphandla robusta internettjänster, och att de som kanske är mindre seriösa aktörer på marknaden borsta till sig lite grann, helt enkelt. Det som kanske diskuterades mest idag var första frågan som vi hade. Det var, ska vi göra skillnad på internetaccess för företag eller internetaccess för privatpersoner? Ska det vara samma definition eller ska vi ha olika? Ja, men roligast är nog, alltså dels att se den här gruppen människor, att de faktiskt samlas kring ett bord där man kanske oftast tänker på dem som konkurrenter. Men det har blivit väldigt bra diskussioner. De spänner över allt från teknik till affärsutveckling. Jag tror att kommer vi i mål med det här så blir det här fantastiskt. Jag är ju alltid en slutanvändarperson. Alltså jag står på barrikaderna för slutanvändarna. Och det är att veta, vad är det man köper? Vad kan man lita på? Och kanske framförallt då, hur kan man jämföra olika leverantörer? Om du har val mellan 3 olika. I dagsläget pratar vi bandbredd. Men det är ju en ganska svag. Alltså det avgör ju inte hur väl operatören levererar, utan nu tror jag att vi får fram någonting där man säger, ja, den här operatören kan leverera det här, ja, men det behöver inte riktigt jag, ja, men då tar jag inte den. Alltså det kommer att bli nyttigt för slutanvändaren att se hur man ska välja och vem man väljer. Utmaningen, den stora utmaningen, det är när vi ska nu ta nästa steg, alltså gå ifrån att vi har en bruttolista, det här ska ingå, till att verkligen bestämma, det ska vara det här och det här som, och det ska vara den här baselinen som vi säger, alltså miniminivån. Det kommer att bli en typ av utmaning.